här kommer jag skicka till G9 Scraps i Kanada. Det här är gardinlängder som jag köpte i spets. Hon får original och avokadofärgad. Här är någon en bibel på kroatiska. En bibel på persiska. En bibel på finska. Här har vi Evert Taube. Alla de populäraste visorna med musik. Här har vi finska bibeln, Nya och Gamla testamentet. Vanliga kollegieblockpapper, rutiga. Och de är kaffefärgade sedan tidigare. Och det här är vanlig 80 GSM skrivarpapper. Johann Sebastian Bach, så heter det. Ja, noter. Och den här bibeln, eller boksidorna från en bibel som är gigantiskt tjock. Ungefär 12 cm i ryggen. Den är ifrån 1794. Och just om den här så får hon information här att hon får det när hon har fått den här. För du har inte skrivit mig följebrevet. Jag skickar med mest för att det får plats i den viktkategorin som det här hamnar i. Kan man lika gärna fylla upp det tills det inte får plats mer. Den där är inte mycket att tejpa. Där har jag tejpat. Och där. Och sen den. Och så ska jag lägga ner följebrevet med information om alla de här boksidorna. Då ska det här ner i en liten sån. Helt lätt. Vi tar lite så. För säkerhets skull ska jag kontrollväga det här lite. Innan jag tejpar ihop saker och ting. Och då har jag kommit på tipset att lägga något lite högre och nollställa den. Och så ska vi se. Oj, oj, oj. 975 gram. Och det här är till en vikt på 1 kilo. Så jag klarar mig med 25 gram. Det är bra jobbat. Tejpa ihop det här. Jag ska faktiskt hämta lite bredare tejp än den här.
Då har vi lite bredare tejp. Den är lite statisk. Man vill ju att det här ska hålla hela vägen till Kanada. Så det är ju bara att tejpa för glatta livet här. Då man är tvungen att meddela Tullverket vad paketet innehåller. Så var jag tvungen att öppna detta här och räkna varenda pappersbit. Så nu ska jag väl försöka få ihop det här till ett nytt litet paket. Varför jag vill ha kvar det här, det är för att det är bubbelplast och lite vätskeavstötande. Men så tänker jag nog att jag lägger om något sånt. Jag får se hur det här kan tänkas bli. Jag har ju några gram till övers. Satte en plastpåse om här upp till mest för att skydda lite där också.
för säkerhets skull här, jag vet det är 17. Så. ...989,1 gram. Ja. Jag får nog göra så att jag tejpar lite till. För sen ska ju faktiskt en adresslapp dit. Ja, och adressen skriver jag ju på utanför kameran förstås. Så vi får se hur det här blir, om det kommer fram eller inte. Men det är bara att hoppas på det bästa.